Grill. Du, ska du fylla med här så ska jag visa det i det här rummet. Kan du prova att jag går dit? Vad fan är det som har ställt den här? Nej, den ska inte stå här. Lena! Det här elementet som är här inne, det är det elementet. Och det här elementet luft. Står här, det behöver ju bli magen inte ljus. Använda. Därför att den här väggen är så pass tjock. Oj! Ja, det var den, ja. Hur länge ska de stanna här? Några dagar bara, hoppas jag. Vi ska hyra ut det här till sommaren. Det är en advokat som jobbar på deras fall. Det är klart vilken dag som helst. Jag vet inte hur jag ska tacka er. Och kör som en biltjuv. Full fart. Andas djupt. Känner du något? Jag trodde att vi skulle frontalklocka. Åh, du alldeles blåsäckande. Inget så här skit. Ja, hon styrde undan och så körde rakt upp i skogen här bara. Jävligt bra gjort alltså. Va? Tur att du missade den tallen. Utan hade du smält den alltså, då hade du inte klarat det. Det är bara plåtskador. Alltså, om alla körde som du så skulle vi klara oss bra. Vi skulle få en jävla massa jobb. Jag såg att du körde av vägen. Vilken dag? Jag blev alldeles iskall. Det ena efter det andra. Inte hon också, tänkte jag. Jag är alldeles knäsvag fortfarande. Kan vi åka då? Jag brukar alltid köra lite för fort. Jag vet inte varför. Det kanske är någon sorts kompensation. Någon sorts ilska som vill ut. Vad tror du? Jag vet inte. Jag kunde ha tagit taxi. Varför det? Så har du sluppit köra mig. Det måste ju vara en plåga för dig. Snackar du om? Du gillar inte mig. Det är ju uppenbart. Jag tänker inte fråga varför. Så är det här i livet. Vissa människor gillar man inte, det är bara så. Jag känner likadant själv mot... Men det får jag ju inte, naturligtvis. Det är förbjudet. Det är så mycket som är förbjudet för mig. Jag måste tycka om alla.
kanske inte ens vet varför du avskyr mig. Fattar inte vad du snackar om. Du vill inte ha en kopp kaffe innan du åker tillbaka? Som tack för skjutsen, menar jag. Det är den obligatoriska frågan här på landet. Ja, tack. Så här gör det. Du har väl inte varit här förut? Jo då, men det är några år sedan. Före min tid då. Här finns det plats för en stor familj och nu är det bara jag. Det är vansinne egentligen. Halva lönen går till att värma upp. Jag kunde bo i Stridstorp istället. Ja, hallå, detta är Ivar Nilsson. Kan pastorn, kan du ringa mig när du kommer hem så vore det bra. Nummer är 200. Det hade jag glömt. Försummelse, försummelse. Hallå älskling. Signifikativt. När jag äntligen har något glädjande att meddela, då är du inte hemma. Jag har... Jag hade sovit en blund. Moberg kom som en blixt från en klar himmel med dem där. Fast jag hade sagt nej i telefon. Usch, jag skäms. Om det bara var jag som bestämde. Men det finns folk i kyrkorådet som... Jag vet inte vad de tycker om invandrare. Såg du hon var? Hon tittar ner hela tiden. Jag såg henne aldrig i ögonen. Inte en enda gång. Hon har nog gett upp. Vill du ha smörgås? Jag är vrålhungrig. Här fanns det inte mycket. De åt upp alltihop. Och brödet skickade ner. Vad gör vi då? Jag får tina några bullar. Hinner du vänta? Vill du ha? Bullar. Vill du det? Måste jag bara prata och du tiger? Så här olycka gör att man... Jag kunde ha dött. Kan du tala om mig? En liten stund bara. Det kan väl inte vara förbjudet. Den där traktorn. Jag förlorade kontrollen. Jag kunde inte göra någonting åt det. Jag blev hanterad. Nu dör jag, tänkte jag. Och så fick det bara ske. Överlämna mig. Det var så skönt. Jag har aldrig känt något liknande. Som om jag hade väntat hela livet. Som om... Hela livet... Hela livet... Och
varit en enda lång resa fram till den punkten. Jag var inte rädd, inte ett dugg. Och bara överlämna mig. Du kan inte heller hjälpa dig. Ta lite tid här. Jag skulle ha mikrougn. Jag måste skaffa mig det. Så kunde jag leva på djupfryst. Det finns ju speciella mikrougnsrätter. De smakar väl ingen vidare, men man lever ju inte för att äta. Det är så tråkigt att laga mat när man lever ensam. Det viktigaste är att det går fort. Vill du ha bryggkaffe eller neskaffe? Här. Var är du? Du är redan tillbaks. Ja. Det gick fort. Hur var det med henne? Ja, det var väl bra. Fuck. Jag satt och tänkte på annat. Jaså? Ja, du snackar ju hela tiden. Men vill du göra om draget då? Nej. Ja, men gör det då. Du, jag behöver ingen välgörenhet. Är ni inte mätt? Inte för tidigt. Snackar hon mycket? Ja, rätt mycket. Ja, men när man är chockad, då behöver man någon att öppna sig för. Du är ju rätt person i så fall. Jag menar, du lyssnar. Ja, han håller tyst eller vad? Vem vinner? Det är det vi spelar om. Minns du när vi spelade schack första gången? Nej. Jag förlorade damen. Det minns jag inte. Det är så länge sedan. Har ni spelat schack? Ja, det gjorde inget annat. Ja, men det måste ni ha gjort. Annars hade du inte jag suttit här. Mm. Det var klart att jag minns när vi spelade schack. Vad är det med dig? Det är länge sedan. Ja, ska vi ta en match sen, farsan, eller? Jag glömde regeln. Mia! Vet du om kosovoalbaner är muslimer? Ingen aning.
Men du som har rest så mycket. Där har jag aldrig varit. Varför vill du veta det? Det är fläsk i köttbullarna. Om de är muslimer så kan de inte äta dem. Herre min skapare. De får väl käka det som finns. Det är deras religion. Man måste respektera det. Respektera dem min. Har du en religion? Vad heter den? Alltså, menar den där prästen att vi ska försörja dem? Och ha allt jobbet? Jag sköter det här! Du kan åka hem till hästarna eller vad det nu är du ska hålla på med. Nej, jag följer med. Jag kan inte lämna dig ensam med dem där. De kanske har bränt ner torpet. Vänta. Lars-Erik, du får inte vidare det här, va? Vadå? Du hörde inte vad vi sa. Nej, jag ska bara handla lite. Det är så att vi gömmer flyktingar. Jaså? Var då? Och det får inte komma ut. Polisen är efter dem. Förstår du? Jag pratar inte med någon. Jag... Varför skulle jag göra det? Bara så du tänker på det. Lena, kan vi åka då? Du fixar det här då. Om det blir problem så hämtar du Robert. Jag tror visst att jag är dum. Ja? Jag är galen, men dum är jag inte. Du är inte särskilt galen? Ja, det har jag papper på. Det är ju smart. Ja, det är klart. Smart. Varför det? Ja, jag känner många som har skaffat sådana papper. Skaffat? Så de slipper sitta på kåken. Och så får de förtidspension. Smart. Men jag är ju schizofren. Och manodepressiv. Du har inte bestämt det då? Det är ju läkarna som avgör. Psykopaterna. Psykiaterna. Så du körde med två varianter då för säkerhets skull? Eller? Du är fan inte klok. 147,50. Blir man så när man knarkar? Vad snackar du om? Ja, för det är väl det du har gjort. Har jag? De säger det. Vilka de? Ja. Det är alltid de som säger allt möjligt. Vilka är det? Vem är det som har sagt det? Ja, det var någon, jag minns inte. Ja, de pratar skit om mig också. Så då kan vi ta varann i hand då? Har de åkt? Om det vore så väl. Nej men, vad i helvete? Vad är det? Tänker han snoren där? Det är bara skrot. Han har fixat den. Rätat hjulen till och med. Ja, det är fantastiskt. Jävla fjäsk. Det är bara vi. Varför har du låst?
Hörde das auto. Hur går det för det? Var har du gubben? Mannen. Hallå? Hallå? Hur är läget? Jättefint. Jättefint. Jo, fy fan. Du har fixat cykeln. Förlåt? Du har reparerat cykeln. Ah, måste göra. Måste arbeta något. Förlåt. Ja, ja, visst. Det är ingen fara. Okej. Så ni äter fläsk då? Nej, nej. Vad har du jobbat med? Vad hade du för arbete där nere? Allt möjligt. Ah, så du har ingen utbildning då? Skola? Ingenjör. Oh, jag begriper ingenting. Willy! Jag fattar inte vad hon menar. När jag frågar om de kan äta fläsk, då nickar hon och sen så säger hon nej. Ja, Nespe kukto imagjenia tjetrën, kur unë i thëm po, kemer jo, kur unë i thëm jo, kemer po. Prit, unë e jasë qërej. Me... Aha, ja, venda, ja. I Kosovo? Nej, ja. Nej, nej, ja. Då fattar jag. Ja. Är ni muslimer? Ja. Äter ni nöff-nöff? Nej. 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 Tack. Det är ofattbart. Vadå? Att jag ska råka ut för det här. Försörja illegala flyktingar och knarkare och fan hans mormor. Pratar du om Mia? Hon arbetar för två, nästan gratis. Andra tjänar grova pengar på flyktingar, men jag ska betala! Jag! Dra av det på min lön, den har ju stått inne i 30 år, det måste vara nästan 1 miljon nu. Enda trösten är att det är olagligt. Som de där lastbilarna då? Men det är väl inget olagligt med dem? Jag blir nervös så fort jag ser dem. Jag vet att det är något. Kan du inte bara... skrota dem. Om du gör något olagligt går du ut över familjen. Tänk på det. Det är de där misshandelsböterna, va? Du kan inte komma över det. Kan du? Du tänker bli en sån här rättshaverist. Det går inte. Rättvisan i det här landet har havererat för länge sedan. Ja, alltså. Jag tänker inte delta i det haveriet. Men titta! Hur har du det? Fint. Underbart. Så ni överlever då? Det är ju fantastiskt det här. Så vackert och så tyst. Jag har inte sovit så gott sedan jag var liten. Man blir en ny människa här ute. Kanske ska flytta hit till er, va? Det första jag fick se när jag tittade ut genom fönstret i morse var 2 rådjur. Det var så vackert. Jag fick tårar i ögonen. De käkar på de nya äppelträna, va? Och vet ni vad Morgan sa? Nu skulle man ha en hagelbössa. Va? Ja, de ska skjuta på allt de ser. Du har bara en bössa som du ska använda och den är min. Är det något ni behöver? Nej, vi har allt. Ja, det förstår jag. Men mat... Vi hinner inte äta så mycket. Ja, då ska vi inte störa turturduvorna. Ja, om ni får lacksjuka så hör ni av er.
Ni förlåter oss, va? Att vi är så osällskapliga, menar jag. Vem var det? Va? Var det samma människa? Var tog den där sura jävla bruden vägen? Ja, där ser du vad ett miljöombyte kan göra. Tänk om vi kunde få det vi också. En vecka bara, någonstans. Fan vet om det skulle hjälpa. Va? Vad menar du då? Vem ringer du till? Vill du strid här? Hej, jag har bara en kort fråga. Ja? Ja. Det gäller de här Kosovo-albanerna. Ja, hur är det med dem? De lever. Vi har varit där med en massa mat. Jaha. Mm. Är det meningen att vi ensamma ska försörja dem? Absolut inte. Ni ska få ersättning för alla era utlägg. Om jag så själv ska... Ja, det är Lena. Bryr du inte om vad han säger? Ge mig telefonen. Ge mig telefonen, säger jag! Nej! Du släpp! Nej, säger jag! Ja, det är fullt slagsmål här. Är ni i bilen? Ja, visst. Visst, vi kör rally. Nej, jag bara skojar. Ja, jag ville bara säga det att... Jag står för maten till flyktingarna. Det var inte min mening. Jag ska prata med Moberg. Moberg? Ja, det är en kollega. Det var han som kom hit med dem. Ja, jag har andra resurser då. Det vet jag inte, men jag ska prata med andra också. Jag pratar inte med för många bara. Det är inte alla som är positiva till flyktingar i den här trakten. Nej, jag har förstått det. Jag tar gärna emot 1000 flyktingar och låter andra försörja dem åt mig. Det är ett billigt sätt att bli en amatör, Jesus. Ja? Äntligen! Jag har sökt dig i flera dagar. Varför har du inte ringt? Jag har haft så mycket... Du måste komma tillbaka från obygden. Innan de där bönderna driver dig till vansinne. Det finns inga bönder längre. Inte här. Jag är klar. Klar? Med avhandlingen. Jag har skrivit färdigt. Åh. Sverker du mer än nöjd? Jag ska disputera om en månad. Vad bra. Vilken entusiasm. Nej, det är ju underbart för dig. Jag har jobbat dygnet runt de sista veckorna. För mig? Jag menar, det måste ju vara härligt för dig att vara färdig. Vad är det fatt? Du låter så nedstämd. Har det hänt någonting? Det händer saker hela tiden. Kan du inte komma hit? Men lilla vän. Jag måste gå igenom fotnötter och läsa korrektur. Kan du inte ta fotnötterna med dig hit? Jag måste ha tillgång till universitetsbiblioteket. Jag vet. Förlåt. Jag tänkte mig inte för. Jag skulle gärna... Ja, jag ska inte belasta dig med mina... Berit. Lilla gumman. Du måste begära förflyttning innan de där obygdsmänniskorna tar kol på dig. Du är inte skapt för att leva bland sådana. Jag vet inte vad jag är skapt för. Elisabeth! Nej, det han säger med. Kan du komma ett tag? Ta still, det här är ju alldeles rysligt. Kan du stänga av den där? Yes. I våra kretsar. Vad du vill höra? Elände finns det, det räcker och blir över. Nu behöver de inte hitta på. Jag säger inte emot dig. Jag kanske vill höra lite musik. Sätt dig nu så vi får prata lite. Jag hinner inte, Anders. Jag måste göra färdigt. Det är inte så noga. Det märks att du är nybörjare. Så noggrann var inte Ingrid. Alltså? Hon får över lite grann bara. Själv. Det märks. Sen satt vi och drack kaffe och pratade. Men jag tyckte hon
blev lite tankspridd på slutet, tyckte jag. Hon hade väl bara den där antikhandlaren i huvudet. Är det pojken din som sitter där ute? Ja. Kan du inte be honom komma in? Nej, det tror jag inte. Har du ätit färdigt? Ja, det smakar bra. Jag tror jag väntar med den där. Du inte komma in. Gå och få en kopp kaffe, va? Men inte ska vi sitta ensam här. Så du är liksom privatchaufför åt morden då? Ja, just det. Jo, privatchaufför. Vad arbetar du med annars? Ja. Han är sjukpensionär. Unga kan. Vad har du för något? Nerverna. Aj, aj, aj. Det är kinkiga saker det. När de börjar krångla. Fy fan. Det visste jag inte. Eller också har jag glömt av det. Och du, livet är inte lätt. Ja, ibland är det lätt som luft. Ibland är det tungt som bly. Ja, så är det. Hur har du själv då? Ja, det får gå. Ja, det blir ensamt. Med alla minnena som går omkring i huset. Lars-Erik. Alla gamla hus är fulla av minnen. Nej, fruktansvärt när man tänker på det. Men du kanske aldrig tänker på det. Nej, vet jag inte. Gå ut och sätt dig i bilen, Lars-Erik. Ja, jag försöker också låta bli att tänka på det. Så sitter man där ensam. Och det är tyst. Så kommer det ur väggarna liksom. Minnena alltså. Det är inga hallucinationer. Gå ut och vänta här bilen. Jag kommer strax. Det är inte lätt. Stackars dig. Det var väl onödigt. Ja. Måste du prata så mycket smörja och skrämma folk? Ja. Annars får jag inte vara i fred. Vi åker till Karin. Jag behöver ingen terapi. Det är jag som vill tala med henne. Allting handlar inte om dig, lille vän. Hej. Stör jag? Nej. Hej,
Jag knackar, men det var inget som... Jag ska skaffa en ringklocka. Du höll på med något viktigt. Ja, men det kan vänta. Jag blir lite rädd när jag ser såna här maskiner. Varför då? Ja, man måste ju kunna sköta dem om man ska komma någonstans nu för tiden. Kommer jag aldrig kunna lära mig. Måste ha kostat många tusen. Varför sitter Lars-Erik ute i bilen? Vill han inte komma in? Han får inte. Jag vill tala allvar. Och det går inte när han är med. Jaha. Ja, det låter allvarligt. Vad är det som har hänt? Har du träffat en ny? Jag har fått ett arbete. Och det är ett stort herrans under. Jag har så mycket att göra. Jag har fullt upp. Jag vet inte hur jag ska få tiden att räcka till. Och när jag går och lägger mig 9 på kvällen så sover jag som en stock. Utan tabletter. Jag har inte mått så bra i hela mitt liv. Det låter fint, fantastiskt. Det var prästens månare. Det är nästan som man borde bli religiös. Eller åtminstone gå i kyrkan. Jo, men Berit är bra på att sätta igång folk. Hon tog hit flyktingarna som Willy Strid fick ta hand om. Jag hörde det. Underbart. Jag kom för att tala om egendomen. Den får inte stå som dödsbo längre. Och jag kan inte lösa ut dig. Ska vi sälja den? Ja, men det vore idiotiskt, så låga priser som det är nu. Det skiter jag uppriktigt sagt i. Bara jag blir av med eländet. Om jag kunde få behålla huset och trädgården så kan du ta resten. Det är ett skämt, hoppas jag. Är det orättvist? Hur mycket vill du ha då? Nej, vi får ta det här en annan gång. Per måste vara med. Och Lars-Erik? Lars-Erik? Ja, det gäller väl hans framtid också? Ja. Men han tror inte att han har någon. Var är Per någonstans? Han är... ute. Han är fortfarande arbetslös. Ja. Ja, det är inte lätt. För en sån som han som har arbetat hela sitt liv. Det måste gå någon på nerven. Ja, nu har jag lite jag måste göra. Det kan bli problem av sånt. Ja, det har jag fått erfara. Jag har några brev jag måste få iväg. Ska inte jag störa längre? Du hör av dig då. Så vi får den här saken i världen. Någonstans och klapprande små ovar. En häst som mest i Haga gör små lovar. Ty han är populär. Vi kommer för att säga adjö. Va? Jag blir tvungen att åka till hem. Nu? Mitt i natten? Camilla vill inte vara kvar. Vad är det nu då? Kom en kar in när jag var ensam. En gubbe, han var hotfull. Det måste vara Ivar. Ivar? Hotfull? Synd att du inte hostar för att han fått hjärtslag. Han sa att det finns knarkare och kriminella uppe vid stugan. Det var en nyhet. Vi har ju knarkare i familjen till och med. Vem vet vad hon drar hit? Pratar du om min syster? Du? Hon drar inte hit någon. Det verkar vara andra som gör det. Kommer du? Ja, jag vill bara säga att vi åker, så ni inte undrar vart vi tog vägen. Hej då. Tackars Morgan. Jag säger bara det. Tackars Morgan. Fan, får vi skydda sig själv, som alla de andra. Skandia lastebilar för 450 000. Du har hört rätt. Och det är 88-modeller? Yes. Svenska kronor? Flytande svenska kronor. Men Willy, har bilarna värt kollisionsskador? De är i perfekt skick. Ja, ja.
Vi kommer senare och besiktigar dem. Ja, ja. Du tar pengar med dig, va? Cash. Det är många som är ute efter dem, vet du. Ja, det där har jag hört för. Ja. Du, Roald, vänta. Vill du köpa hö? Vad säger du? Driver du och handlar med sånt också? Är du intresserad? Ja, det kommer an på kvaliteten. Ja, ah, du vet, jag har alltid bra kvalitet. Vad är priset då? Ja, du, det får vi diskutera när du kommer hit. Ja, jag är intresserad. Great! Ha det! Du har väl inget hö att sälja? Vad håller du på med? Jag försöker göra affärer. Och försörja oss och våra ungar och din knarkarsyster och alla illegala invandrare som jag har på halsen. Och jag och barnen också till jävelskapet. Hallå? Kan du svara på det? Ja, vänta lite nu. Kan du svara på det? Vad är det frågan om? Är det Bernt? Det här är Erik Andersson. Har du Bernt hemma? Vem pratar jag med? Det vill du. Vet du när han kommer hem? Vem då? Bernt naturligtvis. Nej, det har jag inte fått några informationer om. Hej då. Bernt, naturligtvis. Men snälla vän. Så la han bara på. Är du förvånad? Om Ville Strid var artig någon gång, då skulle jag bli förvånad. Ja, ja. Jag vet inte varför jag blev så. Så fort det är något kommer jag hit. Du tröttnar väl? Ingen fara. En får höra så många ovänligheter. Det kan bli lite mycket ibland. Jaså? För mycket. Menar du? De har ju sitt. Någon ska det gå ut över, det är klart. Bernt och Lillemor. Jag får veta att den är i vägen. Även om en betalar för sig. När en tänker på hur det ska bli. När en blir äldre. Få svårt att klara sig. Jag ser inte fram emot det. Men snälla Erik. Tur att jag har dig i alla fall. Att prata med menar jag. Annars vet jag inte. Ska du inte äta? Pappa. Jenny bjöd på middag. Idag också? Vad fick du? Dillkött. Jaha. Hade du inte kunnat sagt det? Jag har ju stått och lagat för mycket. Ja, men Lillemor då, ska inte hon äta? Hon är på möte. Igen. Det var inte dåligt. Ville Strid ringde. Vad ville han? Det upplyste han inte mig om. Han ska väl ha pengar. Jag ser skyldig honom också. Finns det någon du inte är skyldig? Jag har inte krockat än. Vad synd. Vi behöver jobb. Mycket jobb.
Ni verkar fullt upp. Det är många som vi ska försörja också. Jag ska försöka skaffa fram pengar. Jag lovar. Hur har de det? Det kan inte jag bedöma. Jag ska åka dit så fort jag... Och hur mycket kostar det här då? Ja, det gör jag upp med försäkringsbolaget. Här har vi nycklarna. Bilnycklarna. Tack. Ni är ju som ni. Hej. Bernt, vad bra. Ja, jag hörde att du ville ha tag på mig. Ja, just det. Anar det värsta. Nej, förr. Inget sånt, ser jag. Nej, du, det är bara en grej jag ville prata med dig om, ser jag. Har du något hö kvar? Ja, men... Vad ska du ha per kilo? Banken ska ha pengarna. Jo. Så jag kan inte kvitta skulden till dig, menar jag. Nej, men hur mycket ska du ha per kilo? Jag betalar cash. Jag vet inte. 1,50. Räcker det? Jag måste få prata med dig. Okej. Men inte här. Vet du någonstans där vi kan träffas, där vi inte... Syns. Just det. Eller också kan vi träffas hemma hos dig, så får Karin vara med. Det kanske vore det bästa. Jag vet inte. Du, de tittar på oss. Så du kan väl slappna av lite, va? Jag vill ju ha så bra pris som möjligt. Du om någon måste ju fatta det. Visst. Ja, vi får se på lördag. Hälsa Karin. Du, har du dina gamla cyklar hemma? Va? Tack för hjälpen. Jag hör av mig. Har du myra i kroppen eller vad är det med? Jag vet inte. Sätt dig för fan. Du ska inte bli nervös. På skärmen. Hade du något ärende eller vill du bara snacka? Det är dunken slut. Redan. Jag hällde ut den. Va? Jag var tvungen. Karin. Ja. Hon tycker väl att ni har råd med Napoleon. Och crème de menthe. Ska du ha en dunk till då? Om man får betala för den. Jag säljer inte. Ja, men för tillverknings... Är det här Moonshine AB? Kom in. Är de klara? Ska du inte provsmaka? No. Harald, det är några som söker dig. Va? Var är de? Det är vid huset. Vad är det för några? Jag vet inte. För mig ut. Jag låser det. Låt flaskorna stå! Är det du som är Harald? Mm. Har du något att sälja då? Vad skulle det vara? Skogsstjärna. Vad är det? Ja, du vet det nog. Nej. Sponken. Hembränt. Jag förstår inte vad du pratar om. Ja, jag betalar vad du vill ha. För vad?
Var fan kan de ha fått det där? Fråga inte mig. Om du frågar mig blir jag förbannad. Vad ville de? Ingenting. Va?